det vi har sagt om monopol hittills, det är ju att det leder till att priset blir högre och därmed också vinsterna för det här företaget blir högre. Så monopol är ju liksom, det är ju drömmen om du själv vill driva ett företag, att bli monopolist. Däremot ur samhällets perspektiv så leder det ju också till de här välfärdsförlusterna. Så att mängden hålls nere så mycket, så att i själva verket så vore det bra om vi skulle tillverka lite mer. Men vi ska tänka på varför de här monopolen uppkommer. Så här har vi ju då Henry Ford. Fick ju praktiken så här monopol på bilar i USA. Och vi har Carnegie här, höll på med stål. Här är killen som byggde upp järnvägen i USA, slutet av 1800-talet, hela det här gubbgänget. Här är väl en JP Morgan, sån här bank, ägde alla banker. Och Rockefeller här nere till höger höll ju på med olja. Så alla de här blev monopolister, stenrika. Men vi kan använda dem för att se liksom vad det var som gjorde att de lyckades få den här monopolsituationen. Så att här får du faktiskt läsa lite i kursboken så lär du dig mycket mer. Men jag kan gå igenom lite snabbt vilka skäl jag tycker det finns för de här monopolisterna att bildas. Så att ett sånt där givet skäl, det är att det är staten som bestämmer att du ska få vara ensam på den här marknaden. Så det är lite skumt kanske. Varför bestämmer staten att vi ska införa ett monopol? Vi vet ju att det leder till höga priser och de här välfärdsförlusterna. Jo, en förklaring kan ju vara att man överhuvudtaget vill att den här marknaden ska starta. Så tänk på att på en sån här marknad med fullständig konkurrens, då okej, vi kan gå med vinst på kort sikt, men den där vinsten kommer direkt att locka till sig nya företag, vilket pressar ner priserna och vinsterna. Så att det är ingen som offrar ett liv på att forska fram en ny produkt och sen gå ut på en marknad, kanske gör vinst i någon månad, men sen kommer nya företag och bara snor min produkt. Utan det är ju ett trick med det här monopolisten, att då vet man att okej, jag kanske kan offra ett liv på att forska fram ett botemedel för AIDS. När jag väl har fått det så vet jag att jag får monopol. Alltså kan jag få sälja den här AIDS-medicinen dyrt i kanske 20, 30, 40 år och få den här monopolvinsten hela tiden. Så att det är tanken här med att dela ut ett sånt här patent eller en sån här copyright, att det ska sporra företag att verkligen utveckla den här produkten. Så att det är både plus och minus. Vi får en marknad, vi får de här produkterna tack vare att vi tillåter det här monopolet ett visst antal år. Sen är det såklart dumt om de här företagen satsar enormt mycket pengar på att liksom övertala staten att få ett monopol. Det blir ju liksom en extra kostnad. Ett annat skäl till att sådana här monopol bildas, det kan vara just den här Rockefeller. Det han gjorde, han fick monopol på olja i princip. Så det han gjorde, det var att han liksom köpte upp alla konkurrenter. Så att han faktiskt fick monopol på den här marknaden. Så att när det inte finns någon konkurrent så kunde han frivilligt begränsa mängden olja här. För att på så sätt hålla uppe priserna och göra det här, den här vinsten, även på lång sikt. Eller ett klassiskt exempel idag är den här diamantmarknaden. Att det finns något företag i Sydafrika, nu har jag glömt vad de heter. Men de äger i princip alla världens diamantgruvor. Så de har liksom monopol på diamanter i världen. Så det är en förklaring till att diamanter är så dyra. Ett annat alternativ skulle ju vara att okej, man slår inte ihop alla företag praktiskt. Det är ju dessutom ofta nu olagligt. Men man skulle liksom kunna samlas hela det här gänget som verkar på den här marknaden. Och sen kommer man överens och liksom agerar som om man vore ett monopol. Jag kan tänka dig de här knarkhandlarna. De samlas förmodligen ibland och så tänker de liksom, okej,
Det är för mycket knark där ute. Det driver ner priserna. Så den här nästa månad så ska vi liksom hålla tillbaka mängderna. Om alla gör det så kommer ju priset på knark att stiga och då kommer vi kunna tjäna pengar. Mycket mera pengar än nu. Eller OPEC, de här oljeproducerande ländernas organisation. De gör ju det här i princip helt öppet. De har möten där de samlas och så snackar de att helsike, det är för billigt med olja. Det beror på att vi pumpar upp för mycket. Så från och med nu så ska vi hålla nere mängderna. Varje land får bara pumpa upp ett visst antal liter. Och så hoppas man då att det där ska hålla uppe priserna. Men kruxet är ju att det spricker nästan alltid i praktiken. Så du får liksom sätta dig själv i den här människans position. Knarkhandlare. Ni har träffats säg, hela de fem säljarna av knark i den här, i det här landet till exempel. Ni träffas, kommer överens om att nu ska ni hålla nere mängderna. Det kommer göra att priset blir högt. Så att priset blir högt, men du känner ju hela tiden att okej, vad fasen gör det? Om jag säljer några gram extra, det kommer ju, det spelar egentligen ingen roll. Okej, det leder lite till att priset sänks totalt sett på marknaden. Men du kommer vara otroligt lockad att göra det va, ändå. Du tänker att det är ingen som märker om jag skiter i de här begränsningarna. De andra får hålla ner i mängderna, men jag kan pumpa på som vanligt. Men just eftersom alla tänker så, så liksom spricker ofta det här, de här kartellerna. Så att sådana här situationer, det uppstår ju när det finns ett fåtal producenter på marknaden. Så att det finns fem knarkhandlare eller 15 länder som säljer olja. Va? Så i de här situationerna, då har vi ju, vi har ju inte fullständig konkurrens. Då skulle det finnas med massor av säljare på en sån här marknad. Och det har vi ju inte. Och vi har ju inte heller monopol. Då finns det ju bara en enda säljare. Så oligopol, det är situationer där vi har ett fåtal säljare. Och det är ingenting som vi kommer ta upp mera specifikt i den här kursen. Men däremot om du tycker sånt här är kul, liksom hur ska jag agera på en marknad där jag kanske har fyra konkurrenter? Om du gillar sånt, då tycker jag du ska gå kursen strategiskt beteende. En grundkurs här på Åbo Akademi. Handlar om just oligopol. Sen finns det också ett tredje skäl till att monopol uppstår. Och det här kan vara ett exempel på varför det blev monopol på den här järnvägsmarknaden i USA i slutet av 1800-talet. Så att grejen är att förmodligen så är det ju fruktansvärt dyrt att lägga räls över hela USA. Så att det är liksom en enorm fast kostnad. Först måste du bygga räls. Sen kan du köra igång ditt tågbolag. Så att det här innebär ju att om du överhuvudtaget ska ha en chans att klara att driva det här företaget, så kan du liksom inte sälja två tågresor per dag. Utan du måste upp i hundratusentals tågresor per dag. Så det här är ett exempel på ett naturligt monopol. Det ryms liksom inte massor av företag på en marknad. Där alla företag först ska lägga ner de här enorma resurserna på att bygga sin egen räls. Och även den här Henry Ford som fick monopol, mer eller mindre åtminstone, på bilar. Det han gjorde det var ju att han utvecklade det här löpande bandet. Så att i praktiken så gjorde det också att det blev billigt att vara enorm. Han byggde enorma fabriker, kunde pumpa ut bilar där va. Och på det sättet, genom just att vara så stor, så kunde han få ner de här kostnaderna. Sen finns det ju också i praktiken ett skäl att man kanske är så grymt bra. Så att i praktiken så gör det att det finns inga konkurrenter. Så att utvecklar du en vara som är så unik och så fantastisk och så omöjlig för andra att liksom kopiera, då får du i praktiken det här monopolet. Sen finns det faktiskt exempel på att man inte behöver vara bäst
för att bli störst. Utan det kan räcka att vara liksom den första som går in på en marknad. Så tänk dig Facebook till exempel. Okej, du startar den där sajten och så går du ut där och det är bara du som är på Facebook. Då är den varan i praktiken helt värdelös. Okej, jag kan chatta med mig själv eller använda det som någon slags anslagstavla för mig själv. Men värdet av den här tjänsten, den blir ju liksom större ju fler som använder den. Så att just eftersom Facebook kanske var först ute på den här marknaden, så är det nästan omöjligt för dig nu att gå in och försöka konkurrera ut Facebook. Det är liksom, kom till min, jag har liksom skapat Facebook 2. Så att, men det finns ju liksom inga som är på Facebook 2. Det är väldigt svårt för dig att locka dina polare dit när de har Facebook och flera miljarder människor där, va? Så att det här, just eftersom det finns olika förklaringar till att monopol uppstår, så går det liksom inte att vara så där kategoriskt avvisande mot monopol som man länge har varit. Liksom att monopol är skit, alltså bör alla monopol förbjudas. Så tänk här till exempel om du är finansminister i Finland. Och så klurar du här på hur du ska hantera ett monopol. Så ett sätt är ju att du tvingar det här företaget att splitta upp sig i mindre företag som sen då börjar konkurrera med varann. Men om monopolet har uppkommit just för att det är ett sånt här naturligt monopol, järnvägen i USA, då krävs det ju att företaget är enormt för att det överhuvudtaget ska kunna överleva. Så dela upp järnvägsbolaget i massa olika företag som alla ska liksom lägga sin egen räls. Det kommer inte vara hållbart. Dessutom får man hela tiden ta in de här indirekta effekterna. Att ta Steve Jobs eller Bill Gates. Tänk dig om de skulle ha vetat att okej, jag utvecklar en fantastisk vara, liksom till godo för hela mänskligheten. Men sen när jag väl har utvecklat det här och börjat tjäna pengar, så kommer staten gå in, beslagta mitt företag och splitta upp det i massa små delar, va? Om de skulle ha vetat om det, så kanske de inte skulle ha orkat satsa allt de gjorde på att utveckla företaget. Så det kan leda till liksom minskade drivkrafter att hitta nya varor och tjänster. Sen finns det också det här alternativet att man helt enkelt förstatligar det här monopolet. Så att byråkraten i enheten för produktion och fördelning tar över företaget. Och sen ska då den här byråkraten sätta det samhällsoptimala priset. Så det kan ju i princip funka. Men man får också komma ihåg att okej, den här statliga byråkraten kanske är sämre chef än Steve Jobs. Riskerar att leda till att kostnaderna drar iväg. Och det kanske inte är helt optimalt. Och även om man inte beslagtar och förstatligar företaget, så kanske man kan gå in och reglera med ett pristak. Så man sätter en gräns på hur högt pris som får råda på den här monopolmarknaden. Men det är ju inte heller helt enkelt. Det gäller verkligen då att man hittar rätt nivå. Plus att även där har man ju det här problemet att det kan leda till minskade drivkrafter på sikt.